på er allihopa. Mitt namn är Nathalie Ahlvik. Det är jag som driver den här kanalen. Och jag heter Marigold Diary på Instagram. Så ni kan gå in där och kika lite. Jag har samma användarnamn på Ravelry. Så jag försöker verkligen vara ganska noggrann med att lägga upp allting jag gör och har gjort. Så lägg till mig som kompis där om så kan vi följas åt och inspirera varandra. Så får se ni också i lite mer realtid hur det går för mig med projekten. Det var ett väldigt bra tag sedan jag la upp någonting nu. Det har varit sjukdomar om vartannat. Jag gick faktiskt och gjorde ett covid-test, men som var negativt, tack och lov för det. Så det var lite sådana grejer också då. Barnen blev dåliga och nu, just nu är det sån där när man känner att nu var några dagar sedan vi var sjuka. Så nu lär vi bli sjuka när som helst och förskolan lär ringa när som helst. Så kände jag att idag så har jag sett till att jag duschar, piffar till mig lite grann. Och så jag kan börja spela in någonting, så jag hinner göra någonting här innan december åtminstone. För i december hoppas jag att jag ska kunna lägga ut någonting inför varje advent åtminstone. Lite julstickningar och så. Och följas åt. Det finns säkert massa adventstickningar och sånt också. Men eftersom att jag har lite julklappar som jag ska sticka. Jag skulle egentligen påbörjat för länge sedan. så kommer jag kunna visa dig där hur det går för dem. Eller går med dem. Jag sitter just nu här i mitt vardagsrum. Dricker lite te. Och jag äter faktiskt blåbär och hallon. Det är ju inte säsong för det, va? Men det är som så här också att jag köper aldrig sånt här så här års, eftersom att det inte är säsong. Men eftersom att våran ICA-butik här i byn, i Svenljunga, har börjat samla ihop sånt där som inte har så här skönhetsfel och sånt där. Så att egentligen i alla fall hade de slängt alltihopa. Så att även om det är ett eller två bär här i som är så dåliga, så köper inte folk dem och då slänger de dem. Men istället har de börjat samla upp det i större lådor. Så jag fick med mig två sådana här paket, jordgubbar, några äpplen blev det idag också. Så fick jag det för 30 kronor. Då känner jag att ja, det är det värt. Och det blir lite guldkant plus att jag räddar ändå frukt och grönt från att slängas. Så jag har fått sagt det här om ni undrar varför jag sitter och småäter. Jag sitter och småäter för att jag har full blown mensvärk. Om ni vill veta det. Jag har haft PMS en hel vecka och mått skitdåligt och undrat vad fasen är det som är frågan om. Och sen kom den underbara röda veckan igår och jag tänkte okej, nu släpper det, men ja visst, det är vissa PMS-grejer försvinner men det onda hänger kvar. Så jag tänkte okej, jag vill inte sitta hemma och tycka synd om mig själv nu. Nu gör jag någonting med den här dagen. Det är fruktansvärt dåligt väder ute men det är ändå hyfsat bra ljus här inne, så att jag tänkte att nu kör jag. Så idag, vad ska jag prata om i följd och ordning? Jag tänkte att jag pratar om lite snabbt om trädgården. November liksom. Men jag ska ha lite grejer jag ska ta upp där. Och sen så kommer jag även prata om min stickning såklart. Så om inte ni vill lyssna på mig och prata om trädgården, så får ni gå fram några minuter. Det här avsnittet. Så får ni hoppa över det här i så fall. Men det är inte jättemycket. Men det är några saker jag ska ta upp. Så tar jag upp mina färdiga projekt, mina pågående projekt, vad jag har tänkt göra och lite garner och sådär. Jag ska även berätta lite kort faktiskt idag om, jag har ju som jag kanske har berättat innan, eller ni som har följt mig innan i alla fall, pratat om att vår äldsta har autism nivå 2. Hon, Klara heter hon, och är 4 år. Så att jag ska prata lite just vad jag gör med henne just nu. Faktiskt. För man, det är mycket med barn som det är. Men just för Klara är det, vissa saker måste man träna extra hårt på. Men i alla fall. Och så ska jag prata om något annat också lite roligt. För jag såg att i Sofies stickdagbok så pratade Sofie om att bjuda in som en middag när man sitter flera stycken
runt ett bord och så ska man välja vilka som man skulle vilja ha här nu då. Nu under coronatiden så skulle inte det funka alls, men det hade varit kul att göra det. Så att jag ska göra en liten, vilka jag skulle bjuda på middag också såklart. Väldigt rörigt, jag vet, men det är så här, jag har skrivit ner saker här på en liten lapp i de senaste veckorna nu, och så blir det så här, blir det väldigt mycket, jag måste få ur mig det här också. Men i trädgården, jag tror jag fick med mig, jag var ute en liten stund innan och tog lite fotografier. Det är inte jätteroligt väder, men jag ville visa på hur mina bäddar ser ut just nu. Jag har lagt löv på alla bäddarna, i stort sett alla bäddarna. Det blev lite stopp där ett tag för jag fick inte tag på så mycket löv. För det är det jag lägger på all sorts löv, för jag använder det som täckmaterial. Plus att det blir en väldigt fin mylla i jorden sen. Detta är mitt första år, det här året som jag odlar i den här trädgården. Och det blir väldigt bra, och jag vet att nästa år, alltså odlingsår 2021, kommer ju bli, alltså det kommer bli sån kanonbra jord. Så nu ligger massa löv på alla bäddarna. Jag har inte så mycket löv hemma i trädgården själv, så jag åkte till närliggande kyrkogård och de hade väldigt mycket löv som jag hämtade i stora säckar. Man ska vara lite försiktig med det bara när man gör det, för att jag tog ju löv när det hade legat i några dagar, och om man börjar gräva i löv som legat i en komposthög så märker man när man börjar gräva i det att det börjar bli väldigt varmt. Det är alltså högen, när man stoppar in handen i högen så blir det väldigt varmt, och det är förmultningsprocessen som gör att det blir väldigt varmt. Vilket man kan dra nytta av på andra sätt när man odlar, men det tänker jag inte gå in på nu för jag använder mig inte av det odlingssättet. Och då också, eftersom det börjar förmultna så kan det börja ryka upp massa, man ska säga, sporer av svamp och annat, för det är det som förmultnar ner. Så att man ska vara lite försiktig bara så man inte står och får in i alls det i lungorna. Du märker när det flyger runt, du märker att det irriterar luftvägarna. Det är det enda jag vill säga om det. När du gör det på någon annans komposthög, helt enkelt. En lövkompost då, de har bara löv och gräs så de lägger den komposten. Så jag fick med mig några säckar därifrån, och sen så ser jag utanför här, alltså mina grannar måste tycka jag är helt galen. Det har de nog tyckt sedan jag flyttade hit. Så jag står och gräver mitt i vintern i jorden och lägger på löv och gräs i rabatterna. Det är så många som har stannat och undrar vad jag håller på med. Men så såg jag bara en kära granne som bor, liksom jag ser deras trädgård rakt över här, och de har inom sin trädgård har de massa stora lövträd. Jag tror det är bokträd bland annat. Och de fäller, det är stora träd så det är väldigt mycket löv, och de hade stått och skrattat ihop allting, och så hade de ett släp helt enkelt som de hade fyllt och stod utanför på deras parkering för att de skulle åka iväg med det och slänga det på komposten eller återvinningscentralen. Det är så folk gör. För er som lyssnar så kanske tycker man, ja men det är så man gör, men för mig är det helt uppåt väggarna galet. Varför ska du åka och slänga det här? Det är guld. Det är guld för mig. Så jag gick över och knackade på lite fint och frågade om jag skulle kunna få den. Eller jag frågade först, jag sa att ni har lite löv och annat i den här, i eran kärra där. Ja, så de skulle de börja försvara sig och säga, ja, jag vet att vi ska åka iväg och slänga det och så snart. Jag har bara inte fått gjort det. Det var som att jag hade gått och anklagat dem, men det var inte meningen. Så jag sa, nej, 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 alltså, jag vill fråga om jag kan få det. Och titta på mig som, de stod i pyjamas och allting också. Så jag sa, vad är det du frågar egentligen? Så jag, vad ska du ha det till då? Nej, men jag håller ju på med täckodling bland annat, och det är jättebra material som jag lägger på mina bäddar som skyddar och som håller inne fukt. Jag försökte förklara korthet vad det innebar jag höll på med. Och det visade sig att frun i huset då hade liksom börjat komma in på det precis också, där med täckodling, men hade inte riktigt kommit in. Alltså hon hade talat om det och hade försökt praktisera det, men hon hade inte liksom. Det var inte riktigt det året i år, så hon hade inte tänkt på det heller. Så att de kom hit och slängde i två kärror, slutade med. Pappan i huset skulle, i den familjen skulle
åka till sin förälder och hämta ännu mer löv och slänga det. Och de hade försökt liksom få ihop det med tiderna med när de skulle kunna åka och slänga det ute på den här återvinningscentralen. Men då kom han här sent på kvällen sen och slängde av. Alltså jag fick så mycket löv och jag åkte runt och portionerade ut i trädgården. Så att jag, det slutade med att jag nästan har löv på varandra bädd. Och det är liksom, det trodde jag inte att jag skulle få ihop det här året. Så att jag, det kommer bli bara så guld. Och nu märkte jag också att de börjar krafsa upp lite löv och lägga i sina egna små odlings... sina små rabatter. De har försökt börja med lite odling i år med att fylla upp lite jord i pallkragar och sånt där. Det är det ju vanligaste sättet många kanske börjar på just nu. Att de sätter pallkragar och massa jord i och så börjar de odla där i. Är lite osäkra på vad de gör. Det kan ju vara sådana här köpjord. Det är liksom inget fel med det. Men det blir väldigt mycket torv i. Det blir torrt och sen så... Så tror de att man ska slänga den här jorden sen. Men jag säger det till dig också som har tänkt på det. Och gör, har liksom odlat även på balkongen. Tänk inte på att du måste byta ut jord. Tillför liksom istället med näring och så. Så hon fyller på en massa löv där. Så att jag vet att hon kommer få grymt bra resultat nästa år. Beroende på vad hon väljer och odlar då. Sen så gick jag runt nu också och tog lite kort som jag visar här med på. Ja... På min kål som fortfarande finns, den är fortfarande jättefin. Jag hoppas bara att det inte är så här blött hela tiden som det är just nu. Det är liksom mellan 5 och 10 grader, regn. För saker och ting ruttnar bara då och jag vill att den ska hålla sig till jul åtminstone. Så en månad till vill jag ändå att den fina kålen håller sig. Det blir som liksom lite blommor, lite färgglatt i trädgården även när det är kallt och burrigt ute. Så är det nu. Så galen är jag. Jag går och knackar på hos folk och frågar om deras löv. Och på våren så gick jag ju och hämtade gräsklipp hos grannarna och slängde över till trädgården och tycker att jag är helt galen. Men sen så ser de också hur trädgården såg ut i somras. Vilket de är väldigt imponerade av. Så just där och då kanske att det var lika imponerande. Men tittar jag på bilderna nu så blir det sådär, jag ska ha det minst lika bra i 2021. Det var helt underbart, det blev riktigt fint. Men det är november nu. Det är liksom lite tidigt kanske för många att börja prata om att man ska börja odla 2021. Varför tänker du på det nu? Det börjar man ju tänka på när typ vårfåglarna sjunger, börjar sjunga i mars. Då börjar många börja tänka på kanske att odla någonting. Men jag sår faktiskt mina första grödor. Ska vi se det, ja, vid nyårsafton blev det förra året i alla fall. Så nyårsafton blir det i år. Jag sådde väldigt mycket förra året, under nyår som inte blev så bra det här året. Så att, jag sådde allting själv, men vi har en handelsträdgård rakt över gatan här. Också livsfarligt för min del. Det är tur att jag inte har en garnbutik precis bredvid här också, för då hade jag varit urfattig. Men där... märkte jag det här året då att de hade ju sått vissa saker själva också som man kunde köpa i små backar. Små plastbackar för 25 kronor. Så då kunde du få så att det blev massa purjolök, massa kolplanter och annat. Så att jag har bestämt att det här nyår så kommer jag bara att så savojkål som heter Vår båt 3. Den sådde jag i år. Jag fick bara till två huvuden, men de är ju så goda. De är så grymt goda att grilla. Så de ska jag satsa på det här året. För de blir så fina och de är snabbväxande kål. Också savojkål Vår båte 3 tror jag heter. Så den ska ni satsa på om ni vill testa kål. För det är väldigt gott. Sen kommer jag också så tomater och då kommer jag så den 100 and 1000, alltså 100-1000. Det är en ampeltomat som, ja vad ska man säga, det är som att den hänger en liten ampel i taket så ringlar tomatväxten ner på kanterna och det blir alltså hur mycket små minitomat som helst och de är så goda. Mina blev alltså där i år men min mamma fick en sån planta. Hon bor i växtzon 1. Jag bor i växtzon 4. Så det kanske är därför också. Men hon bor ute mot Varberg. Och hennes blev helt hysterisk. Hon bad mina syskon som åkte förbi att
hämta liksom, små paket med, liksom, ta med så mycket tomater som möjligt. Så de behövde inte köpa några tomater den delen av sommaren. Så det är de två. Det är bara kålen och tomaten. Och det innebär också att jag kommer inte behöva ta så mycket plats i anspråk i källaren. För när jag sår så tidigt, det är ju väldigt mörkt fortfarande, och använder jag extra belysning nere i källaren. Ett väldigt blått ljus, så folk undrar som vanligt vad det är jag håller på med nere i källaren. Så dels kommer det stå till, jag tror det blir ungefär i april brukar jag kunna sätta ut kålen med lite fibernät över så att den inte dör av någon frost eller så. Nu till våren då så kommer jag istället, som jag brukar så tidigt, men den här gången kommer jag köpa, och det är purjolök. Det ser ut som gräslök när du köper det. Men du låter det växa och de blir lite tjockare, och så du planterar dem. De tycker att de är ganska stora, och sen sätter du ut dem. Och jag fick ju så grymt bra purjolök i år. Och då var det den purjolöken jag hade köpt över på andra sidan gatan här. Så purjolök. Persilja. Persiljan är fortfarande grön ute i min trädgård just nu. Den tål ganska mycket. Många minusgrader, ska ni veta. Och den vanliga grönkålen som jag har där ute också. Den ska jag köpa. Men inte den röda grönkålen. Vadå röd grönkål? Den heter skalet. Den hittar jag aldrig att kunna köpa löst. Utan den får jag också så. Men den såg jag lite senare. För jag var lite för optimistisk förra året. Sen har jag en till plan, eller två planer kanske mer på 2021 också. Jag har ju lade ju träflis runt alla gångarna för att kväva gräs under och sånt där, för att det ska bli lite tydligare hur trädgården ser ut. Jag vill inte behöva klippa gräs och annat och sånt där, för att jag inte har några höga, eller jag odlar inte i lådor utan på barmark. Och då ska jag ha utöka det området. Nu har jag ett visst område, jag ska utöka det till under våren och lägga mer flis. Och sen när det kommer till det enda liksom praktiska planeringen jag har. Men sen så när det kommer till den andra delen av odlingsdelen istället. Inte bara det här, jag ska bara så det som jag skulle så på nyårsaftan. Det blir rörigt här, men i årsattan så jag mina första grejer, men jag kommer även så andra saker under våren. Och min plan är att för det här året blir det väldigt mycket rött och gult, orange blev mina färger det här året i min trädgård. Men det här året vill jag satsa på lite djupare röda. Allting är ju grönt som vanligt, men djup, grön, röd. Och lite åt det blåa, lila hållet. Liksom röd till kallt. Kalla röda toner och blåa toner. Och sen, för i år hade jag så varma toner, så nu vill jag kalla toner. Det är lite svårt kanske att hitta saker som är blåa, men jag vet att jag har sett det. Jättefina. Och Forget Me Gay har jag också jättemycket i min trädgård. Så jag vill liksom kunna använda det som redan finns. Som växer i stort sett förvildat i min trädgård. Så jag satt väldigt mycket vårlökar. Pärlhyacinter och såna här saker som jag tryckt ner i lökar i trädgården nu, som jag slängde lite här och var, och jag är så dum som aldrig skriver upp det, så jag vet inte var de kommer dyka upp. Men det kommer bli jättebra. Det vet jag. Så att de kommer dyka upp på våren. Så där försöker jag att inte täcka med för mycket löv heller, så att de orkar ta sig upp helt enkelt. Så det var trädgården. Faktiskt. Jag hoppas jag fick in lite bilder här nu också, och att det funkade, tekniken, för att min kära dator är många år gammal just nu. Jag hoppas att den orkar med, för varje gång jag spelar in någonting och lägger upp någonting så tar det också väldigt, väldigt lång tid. Faktiskt. Men om vi skulle börja ta tag i stickningsdelen då. Jag glömde ju att ta på mig mina glasögon sen. Ser jag nu. Jag har ett papper här. Jag känner att jag börjar liksom få anstränga mig ganska mycket. Jag ska hämta mina glasögon.
Så här ser jag ut nu för tiden när jag sitter och läser och stickar och annat. Jag började bli så mina glasögon. Jag har haft väldigt mycket huvudvärk ett tag. Och det blev ju inte bättre. Min utmattning som jag har i mitt huvud heller har att jag sitter och spänner mig. Men nu känns det mycket bättre. Faktiskt, jag måste säga att det ser väldigt fancy ut. Vad tycker ni? Nu ska vi se. Då börjar jag med stickningen. Och jag börjar visa mina färdiga projekt. Jag börjar med den här faktiskt. För jag hade ett litet tag där jag hade total uppläggningsbonanza. Jag la upp flera saker. Jag frågade nog ganska många saker också när jag kom att tänka på att jag kommer antagligen inte slutföra det. Vissa saker. Men jag hoppade på en liten mini-call som jag har ihop med en liten stickargrupp här i närheten faktiskt. Bara, vi kan inte träffas tyvärr, så det är via digitalt såklart. Och då blev det ju ett par, jag kan inte prata. Hermione Everyday Sock. Dreams in Fiber Erika. Ja, Erika skrev jag bara. Ja, hon skriver Dreams in Fiber på Ravelry Hermione Everyday Sock. Här har jag gjort dem. Ganska korta i skaftet gjorde jag dem. Faktiskt de här delen, ribben gjorde jag lite längre och så gjorde jag ganska kort skaft. Och jag gjorde den i min lilla, vad ska jag säga, mintgröna. Mitt mintgröna garn. Som är gjord ut av ull och bambu och nylon. Jag kan inte säga märket till det här garnet, för problemet är att jag hittade en liten garnbutik på nätet som jag hade köpt in lite garn utav som jag skulle testa att färga på. Den affären finns inte längre och det, så att jag kan inte se, jag kan inte gå in på hemsidan längre. Och jag köpte bara ett liksom ett nystan av just det garnet. Och jag har inte lapparna kvar heller. Så jag vet faktiskt inte vilken det är. Men jag vet bara att det var ett bambugarn. Och att jag hade gjort dem själv. Så att det lade ner. Ja, det var ganska bra färgsättning där. Nu ser ni färgerna bättre. Det var mest bara för att ge inspo på hur färgerna kan se ut. Så den har jag gjort. Extremt lätt. Mönster. För nybörjarstickare. Dock ska jag säga att i mönstret, så när man kommer till hälen, jag vet inte hur det blev med det, men beskrivningen på hälen verkar vara väldigt konstig. Vi sa det allihopa i den lilla gruppen som jag var med i där. Så jag skulle vilja säga att den hälen gör, det är en hällapp man ska göra. Men gör den enligt vad dina preferenser, för att det som står där stämmer inte riktigt. Det blir inte rätt, det blir inte bra. Det är ett gratismönster, den Hermione Everyday Sock på Ravelry, så att det är många som kan liksom använda den, så det är inte det. Jag har inte betalt för den, men jag tror det var någon i gruppen som skrev till skaparen, till Erika, Dreams in Fiber, att kolla upp den beskrivningen. Så länge inte det är fixat så gör din egen häl. Det var den uppfattningen jag fick. Så jag gjorde en egen häl direkt. Jag satte mig inte ens in i vad som stod om den hällappen enligt beskrivningen. För jag vill inte slå knut på min egen hjärna. Så jag gjorde som alla andra. Man lär sig av andras misstag. Och så gjorde jag min egna helt enkelt. Heads up. Sen har jag också gjort ett par andra sockar. Som heter October Sock av Mist Wool. Ni har följ mig på Instagram. Kunde se det där. Här är de. Det här är också ett egenfärgat rosa garn med angora. Och det är ett strukturmönster med en hälapp. Det här är storlek medium som jag har på de här. Så det är storlek 38-39. Jag fick teststicka de här. Jag måste säga att hon har gjort ett jättefint arbete med att förklara väldigt noggrant och tydligt. Hon hade i stort sett gjort, alltså jag hittade i stort sett inget fel i hennes. Det var liksom en liten förkort,
stickning som jag hittade som var fel på den här teststickningen. Så den är ordnad. Jag vet inte om hon har det längre som fritt tillgång till den längre. October Sock Mistwool. Mistwool heter hon på Instagram i alla fall. Så gå in och kolla den. Jag kan säga att, du ser, jag har två sockar. Jag fick inte någon second sock syndrom på de här, kan jag säga. De sitter grymt bra på min fot i alla fall. Jag gillar ju hälapp. De sitter faktiskt bäst på min fot. Väldigt enkelt och bra beskrivet. Sen ser min lite annorlunda ut nere vid tån för att jag hade tänkt lite fel, men det blev en snygg detalj istället. Detta är stickat i 2,5. Sticker 2,5. Och detta var en angora. Ett angoragarn. Jag tror faktiskt att jag har en del, för det var så här, det är också från samma företag som jag pratade om. Från det här garnet. Så det här är från samma, eller från samma leverantör. Eller företag som inte finns längre. Så jag vet inte heller vad den här hette. Men om ni får ta någon angora så testa. Det är ett härligt fluffare. Och det färgade in väldigt bra. Och det är nylon och ull också i då. Vad kan jag säga? Jag tror jag har en del kvar av just den här. Det här garnet med den här rosa färgen. Jag ska kolla hur mycket det är. För jag håller på att samla ihop lite små bollar nu. För jag har några stycken nu. För jag tror, om jag inte missminner mig. Är det sådana kalendrar som folk, där folk byter? Jag vet inte, det måste finnas någonstans att man kan byta lite garnbollar med varandra. Och så kan man göra någon sån här roliga hittepå. Randiga strumpor. Ni får gärna kommentera här nere och ge mig ett litet råd där. Eller tipsa. Eller om det är någon som kanske skulle vilja hänga på det i alla fall. Att man byter lite garnbollar. Och att jag kanske har 3 stycken. Som är vissa färger. Och så skickar det till dig. Så skickar du 3 till mig som är mellan 10 och 20 gram eller någonting. Det här har varit väldigt roligt. Och det här är angora. Men det spelar ju liksom ingen roll. Det är fortfarande 2,5 som vi jobbar med. Det delas inte heller när man stickar med det, vilket var väldigt skönt. För jag tycker att vissa sockgarnen delar på sig väldigt lätt. Nog om dem. De här är, jag har på mig svart då för att ni ska kunna se allting jag visar nu. Det här är mina favisar just nu. De ska lägga i mitt finskåp här bakom. Sitter min lilla gula fåtölj, sitter min lilla gula klocka. Och så precis nedanför klockan har jag en liten låda där jag lägger alla mina fina strumpor i. Jag hade inget second sock syndrom på de här som sagt. Så det gick fort. Det gick väldigt fort. Det står både i text hur du ska sticka mönstret. Och det står i även som heter det, diagram. Och jag gillar diagram bättre för jag orkar inte läsa text. Och diagrammet var kanon. Jättetydligt och jättebra. Så. Vad kan jag säga mer? Jo, den här la jag upp i total fartblindhet tänkte jag säga. Men det var något sånt där att jag hade höll på att sticka någonting och så tog garnet slut. Och så var jag tvungen att vänta på någonting. Och så hade jag liksom de här strukturgarnsmönster att hålla på med. Och jag ville sticka någonting snabbt som bara gick undan även när jag skulle kolla på film. Och då la jag upp en Magnolia Chunky Cardigan av Camilla Vad. Camilla Vad DK heter hon på Instagram. Jag har inte tvättat den. Jag har satt bara liksom såna här markörer på för att den ska hålla ihop när jag tvättar den. Men jag kommer nog inte sätta knappar på den. Jag tror inte det. Jag knäpper aldrig tröjor ändå. Alltså, den blev så grymt bra. Och det gick så grymt fort. Det är stickor 5 och 6 tror jag det stod. Moddade jag? Ja, självklart gjorde jag det. För du ska även ha det här, den här delen av tröjan ska vara likadan på armen. Men det gjorde jag inte, utan jag gjorde bara vanlig ribb här nere.
Jag är supernöjd med den. Den kommer förlängas lite i tvätten räknar jag med. Det som jag hajade till på, och det är därför man ska läsa och kolla ordentligt, men alla bilder jag såg på magnolian som gjorde att jag blev kär i den, det var ändå passformen och hur den satt på kroppen och hur längden på den. Och när jag kände att, jag vet inte, jag var inte riktigt uppmärksam, men jag hade kommit hit att jag först reflekterade över att den här borden kom ganska snabbt efter avtag på ärmen. Och jag tänkte, ja men den är väl ganska lång ändå. Men sen när jag började märka att när jag kom ner hit, bara, nej men vänta nu ska jag börja med ribben, den sista delen, och så ska jag liksom maska av sen. Men den blev ju kort. Så den är kortare än jag trodde den skulle bli. Jag hade sett alla andra göra att den blev mycket längre och tänkte, jag läste om och om igen i texten på beskrivningen och tänkte, men jag har missat någonting. Tills det var en vänlig själ som sa till mig att nej, men du har inte missat någonting. Jag valde att lägga till ett ex, liksom några centimeter till ifrån armhålan. Så det var lite miss, det skulle jag ha gjort också. Men jag kan säga att jag kommer göra om den här. Eller inte göra om den här kommer jag spara för den kommer passa skitsnyggt till ett par höga jeans. Kommer den göra. Jag stickade i, nu har jag lite rejer här såklart. Jag köper i stort sett aldrig från Alibris, men det här är ett knitted camel cloud från Adlibris garn. Nu är det helt tvärtom för er. Men light grey melange heter den. Det är 36% kamelhår, 36 extra fine merino och 28 nylon. Så den, ja det står 5,5 till 6. Den är sjukt fluffig. Jag köpte nog för den här och så köpte jag tror jag var storlek, var det minsta storleken jag gjorde. För jag trodde att jag skulle vara ganska mjuk i handlaget. Så trodde jag att jag skulle behöva ha 5 nystan. Och jag kanske hade behövt 5 nystan om jag hade gjort den längre. Så jag räknade på 5 nystan ungefär på den här. Men alltså den är så mjuk. Jag ska ner och tvätta den här sen. Men jag kände just att jag måste visa den här idag. Så hinner inte jag tvätta den för den kommer inte bli torr förrän imorgon. Och imorgon hinner jag inte. Faktiskt. Så Magnolian. Dröm kan jag säga. Den är så bra. För den, jag sa det till min lilla stickargrupp som jag är med i. Att jag började göra den här just och det var stora stickor. Jag är inte van vid att jobba med stora stickor längre märker jag. Så om man känner att sin stickmojo är lite nere. Så är det faktiskt grymt skönt att bara sticka på och man märker att det syns ett resultat väldigt fort. Och att du blir klar fort också. Det gjorde att min stickmojo gick rakt upp i skyn efter när jag hade gjort den här och blev färdig med den här på, ska jag säga 5 dagar, tog det för mig att göra den här. Och då är jag en hyfsad manisk stickare. Faktiskt. Måste jag ändå säga. Så fort jag får tillfälle så tar jag fram stickorna. Så den är färdig. Det var mina färdiga projekt. Nu ska vi se, nu ska jag gå till de som är halvfärdiga. Den här har jag jobbat med ett tag nu och jag får ju lägga på ett kol nu va. Men det var liksom det här stickmojon gick rätt ner ett tag och jag hade, vad heter det, Sleeve Island. Det är så många uttryck nu, känner jag, som finns för det här. Men detta är min Luna. Jag håller på med andra armen från Luna. Den ser lite konstig längst ut här nere, men det är bara för att jag har tvättat den en gång emellan. För jag kände att den kommer töja sig lite, så tvättade jag den för att se hur lång den skulle vara. Så. Och då gjorde jag det och sen la jag till den lilla här nere, så den delen är inte tvättad helt enkelt. Ärmen, ena ärmen är klar. Alltså jag tycker det blir skitsnyggt. Ska visa hur det ser ut under armen. Det är där man byter varv också. Kan man få fokusera, tack. Nej, men det blir som en rand här under också. Jag tycker det är så snyggt. Och den här är så mjuk. Jag har använt
Alpaca Solo Järbogan. De här två färgerna. Skit i det som står, för det är upp och ner och bak och fram. Det är 100% alpaca. Så den har ett, den får ett väldigt fint fall och lägger sig fint mot kroppen, gör den. Så tänk då när jag har den här på mig som är med lite krage och så där nu. Alltså det, jag kommer bli så snygg. Om man säger så, då är inte tröjan snygg längre. Då är det jag som är så förbannat snygg. Det är, jag vet att det finns, att det står färger på dem också på hemsidan vad de heter, men här stod ju inte någonting sånt. Det stod bara colorway 29 13 1 på den mörka och 29 13 0 på den ljusa. Jag vet att de heter något annat på hemsidan. Det skulle jag ha kollat upp från början, men det glömde ju jag göra. Alpaca Solo. Jag har inte haft några större problem alls med den här. Det har varit, det var när jag började skulle komma till ärmarna. Det tog lite stopp just för att, inte för att jag har ett fel på mönstret, utan för att jag tappade min stickmojo. Det är på 3,5 och det skulle bara vara rakstickat. Och det blev så mörkt på kvällarna och jag ville ha någonting som bara gick fort. Och då blev det den här magnolian då. Så jag började, la upp för ärmarna i förrgår, så att det var bara det här att liksom att plocka upp maskor och grejer. Det var det jag tyckte var så jobbigt. Bara den här, bara börja. Men nu ligger det uppe och det är liksom 4 minskningar på min. Och sen bara kötta hjärnet. Den här skulle, kan jag sitta och kolla på en film samtidigt nu. Det var bara det här att jag behövde bara få till att lägga upp skit. Rent ut sagt. Ska jag ta ett hallon? Så gott, färska hallon. Det är få förunnat att det finns. Jag har satt mycket i hallon hemma i trädgården nu. Får se när... Varför blev den så här nu? Jaha, jag har gjort så. Ursäkta att jag pratar med mig själv. Men jag ser nu att jag har gjort en liten grej som gör lite svårt för mig. Jag har stoppat mitt i ett varv. Vilket gör att jag inte kan dra ut det hela mönstret helt. Jo, jag sa det att jag har ju satt massa hallon i trädgården. Och jag hade köpt hösthallon, ett par gula hallon. Och nu under hösten jag gjorde sista trädgårdsklippningen. Alltså klippningen av gräset. Så ser jag hallon. Och jag ser att de är ljusa. De var inte gula, utan jag ser att de var nästan rosa. Och jag trodde att de inte var färdiga. Men så här hittade jag en hel näve. Jag planterade dem i år. De växterna. Så jag väntade mig inte att jag skulle hitta någonting alls. Och fick en hel näve med färska hösthallon som jag bara tryckte in i munnen med. Så jag klippte gräset. Jag är uppväxt med att kunna äta. Gå fritt och äta hallon i trädgården. Vi hade jättestora hallonbuskar under hela somrarna. Det vill jag ge mina barn också. Det är sådana riktiga barndomsminnen. På tal om barn. Då. Så håller jag på med den här. Och det är också så här Sleeve Island. Men nu när jag har börjat beta av lite så tror jag att jag kan börja. Eller inte Sleeve Island. Jag håller på med något annat nu. Men det blev lite med den här. Det är den här. Och det är faktiskt kärn. Barnkofta. Ifrån Järbo Arvs. Järbo är nummer mönsterhäfte 3. Och då är det ju från den här koftan som är på framsidan. Den tyckte jag ju var jättesöt. Grymt söt, men jag har lite svårt när det här, när det blir kontraster är jättefina, men det blir så mycket mönster på alltihopa, liksom både ner och runt om. Jag vet inte vad det är, men det tilltalar inte mig, utan jag känner så att det ska antingen vara här uppe eller ner, att fokus ska ligga på ett ställe, men det är min smak. Så jag har bara moddat på det sättet att jag fixade det här uppe, vilket jag är så sjukt nöjd med. Ja, men jag har inte lagt ner någonting här nere. Har jag inte. Sen har det en liten logisk förklaring till det kanske också. Men just som gjorde att jag verkligen bestämde mig att inte göra båden här nere. Och det var
bristen på garn. Det garnet. För jag hade köpt lite garn. Det här är inte samma garn de här. Nämligen som det här. Jag kommer inte ihåg. Det här är någon... är det... något droppsgarn antagligen. Alaskagarn. Drops Alaska är det. Och jag hade inte intentionen att köpa mer utav det heller. Så att jag tog det jag hade, de färgerna. Och så använde jag mig. Och den här bruna är ifrån Shepherd's 100% All Natural Undyed Wool. Så ser den ut. Det är inte samma färg, det ser ni. Den här är den mörkaste av dem. Den här är ifrån Vartofta Garn och Textil. Varför lär jag mig inte? Men det är Vartofta. V-A-R-tofta. Ja. Vartofta Garn och Textil. Det är bara de som har den. Och den ligger 30 minuters bilfärd härifrån. Så jag har ju varit där och köpt ett gäng. Och det var ju när den här... jag behövde köpa hem mer garn till den här bruna. Som det var då min stickmojo gick ner och så började jag lägga upp massa tusen andra saker. Så den är jag på nu. Jag håller på att ta upp för knappkanten här. Och sen har jag sidorna, eller kragen kvar och sidorna här. Den här är till... det är så här, mina två barn som är nu 4 år och två, lite mer 2,5. Mina barn är inte jättestora. Men vissa saker kan de dela på. Så den här är tänkt att min 2,5 nästan, ja, snart, nej, hon är 3 år snart. Hon fyller år i januari. 3 år gammal ska kunna ha den här. Den är lite längre i kroppen än som står för att någon som är i hennes ålder ska ha. Men jag vill att hon ska ha lite längre ner i rumpan. Men det innebär också att det här blir en väldigt bra kofta till den äldsta. Och detta ska ju vara någon sån här kofta som du drar på dig när du snabbt ska bara springa ut och... ja. Vi ska bara åka bilen, vi ska inte vara ute kanske hela tiden och hålla ett värmande plagg eftersom att detta är 100% ull rakt igenom. Så den här, alltså den här är, jag blev så nöjd. Men den här båden är så snygg. Och sa jag det också, det är Tina Haglund. Som har designat den här för Järbo garn. Nej, Järbo arv mönster efter 3. Så det går väldigt fort också. För detta är ju faktiskt strumpsticket till 1,5-4. Så den är sån här ganska lagom. När man börjar hålla på här nere så på kroppen så går det väldigt fort. Känner jag bara babblar. Men just det, jag måste bara säga det. Den här båden blir ju så bra. Jag kan säga att detta, jag gjorde om den 3 gånger. Och det handlar inte om att det var fel på mönstret. Utan jag räknade fel maskor. Så att när jag hade gjort hela den här båden, det blev skitsnygg. Och så skulle jag börja dela upp. För direkt efter båden så skulle du börja dela upp för armarna. Så märker jag att när jag delat av för, vad var det, för rygg och så arm, så hade jag typ bara 20 masker. Så jag tyckte bara, åh vad fort det här går. Men det var att jag hade ju bara lagt upp hälften av alla masker man skulle ha. Så förbannat klantigt av mig. Men den håller jag på med nu. Och jag hoppas att den... den är ingen tidsfrist på faktiskt alls. Mer än att jag har de grejerna jag visar nu. Vill jag gärna ha gjort. Klart innan nyår. Faktiskt. Gela det enda. För saker som jag ska ha klart julafton. De har inte ens lagt upp än. Så att ja, vi får se hur långt jag har kommit med de här prioriteringarna. Men jag har ju vissa saker här nu som är sådär, det är snart klart, jag ska bara lägga någon extra kväll eller två eller någon vecka. Så ska det nog liksom gå färdigt, bli klart. Bla bla bla. Sen har jag, om ni kommer första avsnittet, jag glömde ju berätta om det förra avsnittet, men jag håller ju på och stickar i ett tencellgarn. Ifrån Baby Tencel från Svarta Fåret. Kommer i såna här små korvar. Jag håller på att göra ett linne. Helt enkelt. Det är inget mönster alls. Det är ett rent hittepå mönster. Jag kollade min stickfasthet. På de här. Och så mätte jag runt min bredaste del på magen. Om man säger. Och sen så la jag upp för ribb och sen stickade rakt upp. Och när jag kom hit så delade jag av det. Och den ena sidan här är färdig.
klippa. Eller inte helt klar. Men det var just den här detaljen jag gillade. För jag gillar den här fishbone. Fishbone stitch. Så den ligger uppe på min axel. Eller den kommer ligga liksom lite framme här vid axeln. Så att jag hoppas att den här ska vara klar till våren. Jag åtminstone, eller kommer vara klar. Om jag skulle sätta mig med den här idag så blir jag klar med den idag. Men den är sån här som har legat och väntat hur länge som helst. Den är extremt mjuk. Känner man potentiellen så här så ja, den är mjuk, men den kan ändå vara sträv i sig. För det är långa, långa trådar och det delas i något fruktansvärt enkelt. Det är inte roligt alls, men när man gör det ordentligt så om man inte råkar dela någonting så alltså, tyget blir så underbart mjukt. Det är mycket lättare än bomull, så det skulle bli så intressant att utvärdera hur det här blir. Jag köpte det här garnet på en liten garnbutik i Borås. Så jag vet att det finns i närheten i alla fall om det är så. Jag var där ganska nyligen och köpte den här. Jag hade varit hos tandläkaren precis och tänkte att jag kommer säkert behöva fixa något hål i tanden eller någonting. Men det gick bra. Jag kom ut och kände och hade fått liksom klapp på axeln av, inte klapp på axeln, det är corona, man får inte röra varandra. Men min tandläkare liksom säger att du har gjort ett jättebra jobb med tänderna. Och jag kände bara yes, nu är jag värd en köpa ett garn på garnbutiken som ligger precis rätt över. Atelier Margareta tror jag den heter, Atelier Margareta. Gå in och köper det här och tänker bara, jag har nog tur idag. Jag har nog riktigt tur, jag ska åka och köpa lite andra grejer också när jag ändå är i Borås. Och då ringer förskolan och berättar att jag måste komma hem för vår äldsta då 4-åring, Klara. Hon har ramlat och slagit ut tanden. Det var fredag den 13, det ska jag lägga till. Så, jag har inte så mycket kärlek till just den här just nu. Så den ligger också sådär och bara, nej. Ligg och skäms. Det händer bara massa negativt. Du är riktigt snygg va? Men jag skäms för dig. Det var det som låg där. Som ligger i pipelinen. Det är det jag håller på med nu. I pipelinen. Jag kommer ihåg att jag berättade om att jag skulle göra den här förbannade lämpikoftan. Förra gången jag hade stickat några varv. Jag har kommit några varv till. Nej. Jag tappade det helt enkelt. Jag ville sticka saker som gick väldigt fort och som jag inte behövde sitta och jag ville bara kolla på film samtidigt. Så jag bara kom så här långt. Den ska hända. Så är det bara. Jag tänker inte riva upp det här. Den ska bara hända och det är också i Alpaca Solo från Järbo. Den är så grymt mjuk och den kommer bli så darn snygg. Och jag måste ha svart på mig oftare när jag spelar in, för jag ser att färgerna kommer fram mycket bättre när jag sitter så här. Så den här ska jag ha. Den ligger i pipelinen fortfarande. Jag la upp igår, jag fick lite små, det är så här, jag börjar sticka ner ångest också. Det är ett bra sätt att hantera på. Så jag la upp, det är Arvetta Classic garn, bara ett vanligt grått, och jag la upp 6 stycken maskor, jag kommer inte ihåg vad den uppläggningen heter, men du använder svansen på garnet eller någonting, jag kommer inte ihåg vad det heter. Och så ökar jag helt enkelt hela vägen tills det blir en stor sjal i min tanke. Detta kommer vara min tv-arbete. Men jag ska bara slöja. Så det ligger där nu. Och den här har jag sagt att jag ska göra till min man. Jag tror det var mammas garnrum som visade den här. Så det är ert fel. Bara ert fel. De visade den här. Just den här tidningen också. Jag tror det var stickatidningen. Det står inte vilket nummer det är, va? Ja, skitsamma. Och då var det den här de visade. Kan man få se så att man visar ordentligt? Alltså det är som en ribbstickad tröja här. Den är design och beskrivning. Nummer 2008-02. Olo. Oh,
hur säger man det här? Olug, Beate, Bjelland. Så telefonnummer där också om någon vill ringa och fråga. Från Sannesgarn är detta. Vardagssnygg i en skön och rak ribbmönstrad tröja, stickord nummer 4. Alltså, den är så, alltså den var så snygg den tröjan, så jag gick och köpte tidningen. För det fanns faktiskt väldigt bra, mycket andra jätteroliga söta mönster i den här. Som jag kände ändå, så jag köpte inte bara för den. Jag bläddrade igenom lite också innan jag köpte den. Men den tröjan har jag lovat att göra till min man. Vilket betyder i sig, allting jag köper eller gör till honom betyder att jag kommer också kunna använda. För vi har, hans storlek på kläder gör att jag har lite oversized tröjor. Så att jag tänker att det är win-win. Och då kommer jag använda också, detta är Adlibris garn. Baby Proof Merino, 100% Merino Superwash. Är tanken, ska vi se om vi kan se färgen. Eller om jag ska göra så här, titta, titta. Man håller färgen mot svart så ser ni ungefär hur den ser ut. Så den är lite urtvättad grön om man säger. Jag och grönt och blått och sånt. Så är det. Och sen, det har jag tänkt. Och sen har jag två vantar från Knitting Lotta. Hon har ju så här fantastiska handskar. Eller vantar. Hon har även mössor tror jag med det var. Men vantar som med mönsterstickning. Alltså det är så fantastiska mönster. Det kan vara allting från, där man ser ju såklart och tydligt vem. Det är med citat kan det vara. Det är någon kändis som man sticker upp, som man ser ansiktet på eller konturerna. Och hon har med djur på och så hade hon något med ugglor vet jag. Och det vill min, så jag skickade hennes hemsida. Där man, alltså på Revolus sida. Där man ser alla hennes, hela hennes alster. Skickat till mina syskon och sa, välj varsitt par ni vill ha och så ska jag göra dem. Så det är det jag ska göra till julafton. Har jag bestämt. Så ska jag göra dem. Och jag har mycket garn hemma. Ifrån. Det är mycket sockgarner. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Men det är lite billigare varianter. Som jag ligger och bara dräller. Och jag kommer. De här. Känner ni igen va? Vintergäck. Också från Järbo. Järbos arv. Och de här ska jag ge till min mamma. Så att min mamma och mina syskon, de har varsin sån här liten papplåda i mitt skåp just nu. Och när jag är färdig med någonting så tar jag dem. Lägger ner här i. Jag tror mamma också kommer få ett par strumpor av mig. Så när jag har fyllt det i de här små paketen, deras saker, så tar jag den här och stänger igen och ger bort det bara. Så kommer de få den. Så de har tre, det står tre paket. Så de har varsitt sånt här paket. Så de vet att de kommer få stickat av mig. Jag hade inte stickat till dem innan. Men jag börjar känna att de börjar bli lite stickwordies. Wordies? Wordy? Alltså jag kan inte prata engelska. Men om de är värda. Det är helt enkelt. Stickvärdiga kan vi faktiskt säga på svenska istället. De börjar bli lite mer stickvärdiga. Yngsta systern, låter som att hon är ett barn, men hon är 20 plus kan vi säga. Hon börjar känna att hon börjar bli lite intresserad av det också, av stickningen i sig. Så hon har fått lite såna här bra nybörjargarner och lite stickor och sånt där som hon skulle kunna börja bara för att lära sig grunderna. Eller så. Och på tal om, för den Järbo Jäck använder jag ju nutida garn. Vita salt. Och nutida garn hade en update för ett tag sedan. Ni var nog med mig när jag. Den här färgen blev inte alls på bilden som jag hade tänkt mig. Ska jag hålla den här ute? Ja, det var lite bättre. Jag köpte i alla fall nutida garn också. Och jag tror jag ska göra ett par vintergäck av de här också. Faktiskt. Eller av de här. Det räcker med den här. Med vita
kontrastfärger i och lite grönt. Liksom riktigt juliga vantar vill jag ha gjort också. Vintergäck. Jag tror vintergäck är med i... Är det i häfte 1? Är ni osäkra så är det ju bara gå in och titta på Järbos hemsida. Eller om man, tror du kan gå in på Ravelry också. Och när du kollar på de häftena så går du in på ett häfte. Och då kan du se exakt vilka mönster det är i varje häfte. Så du kan välja mellan att köpa direkt där ett, bara själva ett mönster, eller så köper du hela häftet. Det här blir nog ganska långt avsnitt idag. Jag misstänkte att det skulle bli det. Jag funderar på om... Jo! Jag vill ju ha en middag. Och jag har funderat på att precis som i Saras stickdagbok. Så hade jag velat ha en middag i min soffa. Eller kan jag säga en, bara för att det ska passa fler känner jag. För middag låter så fancy och är verkligen inte fancy. Så blir det en ölprovning. Och då skulle jag få plats med... Vi är 5 stycken, enligt restriktionerna ska man ju vara 8. Men jag håller ner under restriktionerna för att vi ska få plats i soffan också och inte sitta för nära varandra. Och då hade jag bjudit in Sara Bäckmo, som är en trädgårdsfantast utan dess like. Hon har fått sitta här och kunna ge inspo om både trädgård. Hon stickar också. Hon gör fantastiska stickningar och säljer även sina stickningar. Eller stickningar med sina mönster hon börjat göra nu. Så jag har följt henne i några år. Så hon är en väldigt stor del av allt jag kan om trädgård. Och kunna sitta och redan nu, innan vi säger att det är en, sitta nu och börja prata om odlingsåret 2021. Och vad man ska sticka på, vilka färger man ska jobba med och så. Och i och med det då hade jag velat bjuda in fru Valborg ihop med sin make. För deras, jag satt och tittade på deras podd. Och de är ju så fantastiska och de har liksom ölprovning också, så det var det jag tänkte på. De hade suttit och garvat hjärnet med. Vi har suttit och pratat om garner och garnbaser, suttit och klämt och känt och sniffat på garnbaser antagligen också. Och bara ett uppdukat bord med alla de här kanske garner och bara sitta och prata om det. Och jag tänkte på hennes färger, hur de är som personer, och så tänkte jag att i och med detta så finns... Och jag har ju en plats också här nu i den här soffan, och det betyder att vi redan är 4 stycken i soffan. Det hade varit helt underbart, tror jag. Fru Valborg, Petra alltså, och hennes man, nu står helt still vad de heter. Han heter, förlåt, jag är så dålig på namn, men ni är ju så underbara. Alltså, ni hade gjort en hel kväll kan jag säga. Ni hade stått för att få oss allihopa att skratta, tror jag. Sen... För jag vill ha lite musik också. Då hade jag velat bjuda in Miss Li faktiskt. För hennes senaste album och hennes musik har träffat mig så i hjärtat. Det är mycket kraft i det. Jag vet inte varför egentligen. Men fru Valborgs färger, så började jag tänka på Miss Li. Det var så mycket, det är så mycket kärlek. Det är så mycket känslor. Och det är nog det som är den röda tråden med Sara Bäckmo, Miss Li, fru Valborg eller Petra med kompani. Du får gärna ta med sig hunden om de vill jag också. Jag har en liten kanin här hemma, men han kan vara i buren. Jag tror det här har blivit så extremt hjärtligt och glatt över några glas härlig god öl. Lite hemmaodlade grödor med liksom lite kål och snittar kanske. Ja, och så jättetrevlig musik. Gud vad jag blev sugen på det nu. Så den middagen hade jag velat ha. Det hade jag sett framför mig, hade varit helt underbart. Så finns länget egentligen. Man får ha drömma lite. Ja, alltså bara tänka på det får mig att må bra.
Vi är ju just nu under restriktionerna så hårda som de är, så är det ju ganska skönt att kunna ha någonting. Man får ju fantisera lite. Det kommer antagligen aldrig hända. Det kommer inte hända. Men man kan ju låtsas i alla fall. Det får mig att må lite bättre idag, så då tar jag det idag. Klockan är snart 11:30. Det innebär att min man kommer hem om 45 minuter. Han brukar alltid komma hem vid lunch. Så ni som orkat lyssna på mig idag, jag tackar så mycket för att ni har orkat med det faktiskt. Ärligt talat. Det blir mycket idag helt enkelt. Jag vet inte om det är någonting mer. Jag kommer säkert komma på fler saker som jag måste ta upp sen också. Jag vet att jag pratade om att jag skulle prata om min dotter med autism och vad vi tränar på just nu. Men jag känner att vi tar det i ett lite separat avsnitt kanske. Jag har tänkt flera gånger på att jag ska göra ett avsnitt som är mer familjärt kanske här i Ghana, men ett där det är mer familjärt där jag pratar om och med Klar om vår familj, hur vårt liv ser ut. För det är faktiskt som så här att trots massa restriktioner och corona så vi påverkas i stort sett. Jag känner inte av det överhuvudtaget mer än att jag tänker på när jag går in i affären. Och att jag kanske inte knackar på hos grannen just nu. Men annars isolerat, isolering och sånt där, det ser exakt likadant ut för oss. Och vi kan inte åka iväg på saker med våra barn. Vårt liv ser lite annorlunda ut än många andras kanske. Men samtidigt är det väldigt många där ute som har det väldigt likt oss och som kanske känner att de är riktigt, väldigt ensamma i det här och känner sig väldigt isolerade. Och jag vill visa vad vi gör här hemma. Och en liten rundtur. För vi har nog ett annorlunda hem just nu som det ser ut nu. Och det är ganska avskalat kanske. Nu ser ni massa saker bakom mig, men det säger liksom ingenting om hur det ser ut här hemma. Vi kan inte julpynta på samma sätt som alla andra. För fara för oss själva och för våra barn och för sakerna i sig. Vi har ett vardagsrum här som är tvådelat. Det andra rummet, det är barnens del. Och det kanske inte ser ut som många tänker sig ett barnrum ser ut. Faktiskt. Men jag tar med det någon annan gång faktiskt. Så tackar jag så hemskt hjärtligt och mycket för att du sitter och tittar och hänger med. Och glöm inte, jag ser att några tittare som inte prenumererar, ni får jättegärna göra det. Jag tror inte jag har glömt någonting mer nu. Jag har så svårt att runda av för jag tycker det här är så sjukt kul. Men vi syns antagligen, det är advent nu till helgen, så att vi ses nog antagligen under lite adventsmys framöver. Ha underbart nu. Älskar er. Puss. Hej!